Hej och välkomna igen. Idag så ska vi fortsätta lite med den här gamla BMWn. Det blev lite av en nytändning sist när åket startade. Så då tänkte jag så här att nu ska vi ta och försöka leka upp bromsarna lite på den. Bak är redan färdigt men fram det tröga något alldeles extra. Och det är inte så konstigt. Som sagt, 34 år har ju liksom lite att säga. Men jag tycker nog att vi hugger tag i lite smågrejer här. Som sagt, slangar och sånt är bytt undan om. Så att den biten är okej. Alla rör är jättefina. Bla bla bla. Huvudcylindern är redo. Bromsarna tar, men det går trögt. Va? Så jag tycker faktiskt att vi gör det. Vi smörjer upp oken fram. Inte renovera fransar på den, utan bara vi ger dem lite motion så att prylarna funkar helt enkelt. För nästa ägare kanske vill köra den på en trailer eller köra den hem eller jag har ingen aning, men jag tycker att vi provar i alla fall. Så nu åker vi. Så häng på nu. Ja, vad är det då? ATE. Massa luftnipplar och grejer överallt här. Massa eländes fräs. Så jag tror faktiskt på det här. Jag tror att det kan funka och gå. Så jag tycker att vi hugger tag där inne. Och sen så ska vi motionera det här så det glöder. Det är nog ingen som har mått illa av det. Så nu åker vi. Då ska vi se. Ska vi försöka motionera de här gamla kolvarna lite grann. Det kanske är lika bra det. Tyvärr har jag ingen assistent här idag. Och jag har ingen kollega. Har ingenting. Så jag är helt själv, så det får bli lite springande fram och tillbaka så här. Men jag tycker att vi tittar och ser om det rör sig överhuvudtaget. Som sagt, med lite flyt så borde vi få liv i det här. Men vi testar och ser. Jag pumpar lite och sen så kollar vi om det rör sig. Pump känns lagom, för annars så kan det nog bli problem. Man vill ju inte att kolvarna ska flyga ut så man får dem i pannan. Då har vi stora kobenet här så ska vi se om det här skiten rör sig överhuvudtaget. Och jag tror fan att det gör det så då. Nej, inte där i alla fall. Där då, den smet igen som om ingenting har hänt. Vad har vi här för problem då? Naha, den har bara kommit lite för långt ut. Tjup. Vi är på vad igen. Bara två punkter den här gången. Dubi dubi du. Titta, bara glid in du vet. Perfekt. Och där, så. Nej, det verkar inte vara problem där. Infätade. Du. Så. Har vi här då. Är något som rör sig? Fy, det är bara fluff. Som en dans. Man skulle nästan kunna ta att oken är nya. Men bara nästa. Vi pumpar en gång till. Praktikant hade varit guld just nu, kan ha suttit där inne och pumpat så benet glöder så han får jätteträningsverk. Kolla. Inga problem alls. Fan vad gott. Då kan vi putta tillbaka klossarna igen och så ska vi se om det snurrar. För det är ju så jag gillar att bromsa som fungerar. Jag tycker det är trevligt.
Så gör vi, så pumpar vi ut och ser om det rör på sig. Skivorna är lite, som sagt var, de har ju stått ett tag. Men vi testar väl där, får vi se. Och går det inte så går det inte. Men det återstår att se. Så håll ut! De är himla glappa och fina så att det är egentligen inget problem. På något sätt. Men sånt här, det piggar ju alltid upp, va? Jag gillar ju när det går lätt. Och då får det bli så. Det sista man vill är ju att saker och ting ska rosta fast, va. För det är ett rent elände. Så lite smägg och lite glägg här så det blir så fint så snus. Da, shubidubidu. Kolla. Ny. Och den bara trillar i där. Så ska det vara. Så. Då trampar vi ut det här. Så ska vi se om det går att dra runt överhuvudtaget. Jag lovar ingenting. Pedalen benhård. Det är grej det. Behöver vi ha kofot i det här då? Nej. Behöver vi inte. Det behöver nog bara köras till lite så att det blir blankt och snyggt och i ordning och fint och reda och jättebra och ajajaj så kanonbra det kommer att bli. Så. Då har vi åtminstone löst det. Då får vi montera satsen. Och det är den gamla. Här finns massor med pruttlar här, så, där. Så ska vi se om vi inte kan få till det här. Så. Det var en. Och noga och petigt ska det vara så. Så. För jag råkar anse att bromsa är lite viktigare än det. Inga problem alls, det kommer ju kanon. Men som sagt, bromsa är viktigt. Och även om man inte helrenoverar grejerna så ska det åtminstone fungera alldeles utmärkt, tycker jag. Som sagt, var med den här bilen. Den är värd tiden man lägger på den. För vad jag vet så är BMW E3 3.0 SI från 75 jävligt dyra. Har jag upptäckt. Jag hittade en kräkfin i Tyskland. I häromdagen på mobile.de. 800 000. Vi är inte riktigt där än. Men som sagt, vad det ser bra ut här nu. Snurra och gå. Slangarna verkar rida. De är inte torsfruktna eller fula på något sätt. Jag tror inte det är något större fel på dem. Bromsrören är fina med sig. Vi fortsätter med någonting annat. Eller vad säger ni? Jag tror det. Så att det är nog dags för lite tändstift. Olja och filter kommer till den också idag. Så är ni sugna på att vara med och kika där så får ni jättegärna vara det. För nu åker vi liksom så. Tjoff bara framåt ska det gå. Ja, då ska vi se. Tänkte vi skulle ta och ruskat ur lite tändstift i den här kärran. Jag bytte ju nummer 5 där. Och det blev inte bättre. Stiftet för snusstöret gick fortfarande på 5. Jätteirriterande. Så jag var och pillade lite här. Den här kabelstammen som är här. Den här.
Så, den. 1, 2, 3, 4, 5, 6, hela vägen där. Den går runt motorn och bort dit under till ett kabelstycke D. Där. Och det är glapp där. För när man rafsar runt i sladdarna så går motorn igång på alla sex och det går jättefint. Så min tanke är ju då att eventuellt kunna göra det rent och kolla och se om man hittar någon korrosion här eller ja, någonting. Så vi kan få den här juvelen att starta och gå lite bättre. För sex cylindrar är bra, för en BMW-motor går faktiskt himla fint när den är redo. Och sen har jag återanslutit den femte tändkabeln där med. Så att vi får rätt tändkablar hela vägen ner där. Så. Så att min tanke är nu då. Vi byter sex tändstift. Kolla upp och kika lite. Kolla där borta. Och dona och greja lite så ska vi se om vi inte kan få lite liv i den här. Så den som är sugen och titta får jättegärna här kvar. Så håll ut för nu åker vi. Ska vi se om vi hittar några tändstift här i hålet då. Titta. Det känns som att det skulle kunna funka i alla fall. Man lång länge på den här. Titta. Ja, ser vi inte så illa ut va? Eller gör det? Där är vi. Lite blöta, men som sagt var hon startade och stannade ett par gånger så att det är väl inte så konstigt. Så det behöver nog inte vara så allvarligt. Jag har lika lång gänga på det här. Väldans anordnat. Om vi gängar ända ner i sumpen, ja. Hopplöst. Här har vi ett till. Nummer två. Ser väl inte helt oanvändbart ut. Men som sagt lite svart och lite sotigt. Men det är så. Men jag rafsar ur de andra med så kikar vi på dem ihop. Här har vi dem nu. NGK och Bosch blandat. Och det här är de fem. Det sjätte där det är ingenting att glo på. Eller det är nummer fem där som jag bytte. Det är ingenting att glo på. Men de här är svarta, sotiga, lite så såsiga. Men fungerande. Så att nu klämmer vi sex nya i det här åket. Och sen har vi löst det problemet också. Sex nya tändstift nu då. Jag ska inte tråka ut det med att hålla på och visa hur, när jag byter dem. Utan vi tar tag i kontaktstycket istället. Så håll ut. Ska vi se om det går lite bättre nu? Jag tror det. Jag monterade dit luftrena och hela balletten. Så att vi startar upp den så får vi se om det går. Det är sex lådor. Och det är trevligt. Ska bara försöka komma på hur man får ner tongången på det här åket. För det vet inte jag än. Det sitter en tongångsregulator på sidan av motorn. Men jag vet inte om den har fastnat eller någonting sånt. Med tanke på hur länge den har stått still. Men det kan vara så. För 2000 varv i tongång. Det vill jag inte ha. Det är så. Men, hon går ju i alla fall. Så nu ska vi kolla lite andra grejer. Vi ska byta olja, vi ska kolla kontaktstycke. Lite pussel och knopp sådär, men vi tar det så. Nu ska vi se vad grabbarna hittar på här borta hörnet. För här är det snillen spekulerar, så det bara dånar om det. Jävla ID, här står Sam. Mekar med sin Range Rover, a.k.a. Vahood. Här sitter Nyberg och smyger bara på hörnet där, så de tycker det är in i helvete roligt att vara på meka med den här gamla engelsmannen. Har ju blivit... Jag jobbar med elektricitet nu va? Elektricitet, ja precis. Det ska man inte greja med. Lukas, mannen som uppfann mörkret etc. etc. Engelsman. Här till där. 3,9 liter. Värsta sort. Minst 50 hästar den här stackaren.
Här ska det monteras elektronisk tändning och grejer. Titta, titta, nya prylar, vet du. Oj, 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 en del skit vad de kostar på sig. Men, nu ska vi återgå till BMW:n. Det är nästan tråkigt. Ha det så fint nu, pojka. Tack, tack. Sådär, ja. Då tänkte jag att vi skulle ta och byta lite olja i det här åket. Mobil T40 blir det. Och det är nog inte så jävla dumt. För specifikationen sa att han ska ha det, så då får han väl det då. Insatsfilter på det gamla skitet med. Men vi får väl ta oss en flukt på kärran. För jag tänkte som så här. Om vi kollar upp åket lite under till och sådär. För nu hänger vi på lyften, så att det är ett utmärkt tillfälle. Och ställa till hus. Eller? Häng på. Ja, vänner då. Torr och fin. Som bara en BMW kan vara. Inte massa rost och skit. Det är mycket lagat, men jag ska visa er. Fjäderben och framvagn och grejer. Det är liksom, allting är där det ska och det sitter där det ska. Och fina ramben och ja, inte massa glapp i led och skit överhuvudtaget, utan det är faktiskt bara en rätt så bra bil. Så därför tyckte jag att det var lite roligt och kanske sprätta liv i den här skiten faktiskt. Om man ska vara lite petig då, kolla, nya däck. Nyrenoverade fälgar. Här är trösklar, byt och grejer då. Det ser, jävla ljus, det ser inte så illa ut faktiskt. Rambalkar, allting är bra. Den biten av golvet är bytt på bägge sidor. Där man har fötterna, för där var det förmodligen ett stort hål. Där ska man. Fyrväxlad manuell resemaskin. Jordens fräckaste avgasrör. Det är tätt. Det var något nytt när bilen började svetsa så mycket som jag skulle tro. Och sen har all färg bara släppt. Det ser för jävla roligt ut. Här har vi bakaxel och grejer då. Bakaxelklump, tår fin. Ljuddämparen bak, ser inte så tokig ut heller. Kromade slutrör, skithäftigt. Det ska tydligen vara något speciellt har jag hört, men jag vet inte, jag har aldrig fått en riktig förklaring på det. Nya avgasgummin. Det behövdes för allting var roligt. Här är det ju lagad lite, ja. Skulle nog behöva lite mer kärlek, men det är ju som sagt ingenting för en besiktning på något sätt. Hänger så på pumpen. Här är bakaxelbrygga och grejer då. Målat, blästrat, jättefint, det är jättesnyggt. Någon har varit och målat skärm, vad säger jag, det heter de här, de. Tappar orden ibland. Bromssköld heter den. Det är då antingen renoverat eller bytt. Kopparrör, bromsledningar och grejer, det är jättebra. Handbromsvajer, allting funkar här, jättefin också. Inga större bekymmer på något sätt, kopparrör även där. Där har vi ny bromslag. Ny bromslag. Här är golvet. Inte alls så jävla tokigt faktiskt, om man ska vara ärlig. Hyfsat hel. Här kommer en lagning där man har haft fötterna då. Rätt så stor bit ilagt faktiskt på bägge sidor. Balka, allting. Helt okej. Okay. De här var väldigt rostbenägna vet jag. Där är någonting precis. Där är något litet fnas. Skarv. Det har tydligen varit väldigt rostbenägna. Enligt BMW-ägare. Sen gammalt då. Framvagn likadant. Ordning och reda. Inte massa glapp i styrleder. Massa skit. Allting är bra. Och som sagt, bilen ska ha gått 10-1 eller någonting sånt där. Jag tänker inte svära på det, men det skulle inte förvåna mig. Så att nu ska vi byta olja, mina damer och herrar. För nu har vi glott färdigt på tråkigt underreda. BMW. Stava som det låter. Netanökel, då åker vi. Här är den. Oljebalja, oljeplugg.
faktiskt ha en ny plugg till den här bilen. Om det nu var rätt vi har fick tag i. Jag vill se hur 34 år gammal olja ser ut. Den var ingen höjdare. Så det var dags. Något alldeles makalöst. I fan vilket pisk. Luktar bara bensin alltihop. Mumspill i babba. Strax över 6 liter ska det vara igen i alla fall. Det här var ingen dum idé. För som sagt, olja det är ju blodet i motorn va, då ska man väl vara lite petig om man är rädd om kamaxlar och grejer, för sånt där det är dyrt i de här, det vet jag. Det var det redan för 25 år sedan när jag åkte 730 och 735 och grejer, fan det kostade pengar. Men det blir bra det, den får stå här och delta lite, så ska jag ta och hämta lite filter och grejer, så bara håll ut. Då tar vi oljefiltret med, ett gammalt insatsfilter, det var ju lite spännande faktiskt. Sitter det här uppe, eländigt och trångt och dönt. Men, det får det gå. Kunde få lite lyse här, det var för jävla gud. Så någonting, då ser inte ni någonting. Jag ser alldeles ut med. Här kom något. Ännu mer sådana jävla gröt. Men det var ju väntat så. Vad ska man säga? Kletigt och klarigt blev det med. Så. Lägger vi den där. Ska vi se. Jag tror att det ska vara någon packning eller något elände här någonstans. Men här ligger ingen packning alls här på den här. Det tyckte jag var konstigt. Där ser ut att vara något gammalt skit. Faktiskt. Men hur fan får man ner den där? Det vet inte jag. Verkar mysko. Jag återkommer i ärendet. För det här krävs tydligen lite tankeverksamhet. Kanske måste ta den ovanifrån. Inte vet jag. Men vi provar. Ny plugg. Det var jävla rätt plugg med. Och det tyckte jag var rätt så bra. Så den ska vi stå på. Det är en jättegänga. Den är tjock som, ja. Som en oljeplugg den börjar med. Så den ska vi montera nu. Nu ska vi se om vi får in en liten plugg här då. Verkar svårt. Allting ska vara så obehagligt välpackat. Där är den. Här ska vi se. Ny packning. Ny plugg. Ihop. Och i hålet. Har man en ny plugg kan man lika gärna byta den. Har jag ingen ny plugg då blir det bara en ny packning och sen så åker den gamla dit med vändande post. Så funkar jag. Och jag vet att det är många andra som fungerar precis likadant. Så. Det var rätt moment på den. För det sa bara klick klick så var det färdigt. Oljefiltret är monterat. Var lite bökigt, var tvungen att lossa oljesticksskruven och vika den lite så man kunde böja den lite grann. Annars fick man inte ner oljefiltret, så det var ju lite bökigt faktiskt.
Men det gör ingenting. Nu är skitet på plats. Nu ska vi ösa i olja och sen så ska vi vispa igång den igen. Och se så vi har något oljetryck för det. Det är en bra grej. Så vi syns när bilen står på hjulen igen. Ja, dagens olja då. Mobil Super 2000 1040 semisyntet. Det var vad det stod att den skulle ha, så då får den det. Och det var ju inte helt gratis, men det är den väl värd. Det tycker jag, absolut. Så då får vi ju öppna upp. Chop, plop, flop. Då seglar vi där. Misstänkt troligt så kommer den här kärran låta kanske gå lite tystare, inte vet jag. Gå himla tyst ändå om på den här slabbiga skiten som var i sumpen, men man vet ju aldrig va. Vi gör så. Det gick igenom. Den borde svälja det som om den var hur törstig som helst. Det ser fint ut. Jag ska gå och slå lite i datorn och ta reda på om det var 6,1 eller 6,4. Jag kommer inte ihåg, men jag ska ta reda på det så jag kommer snart tillbaka. Jag återkommer. Då ska vi se. 5,75 liter olja var det, så det var inte en siffra rätt som vanligt. Men nu ska vi köra, se om vi inte har lite oljetryck i det åket. Så att nu provar vi det här. Känns som en bra grej liksom. Så jag vet, kan jag få lite liv i gamla betta? Håll i er! Ja, vad säger man? Det går faktiskt väldigt lugnt och fint i maskinen. Med det här då. Lyckade oljebytet och lite annan smågrejer då. Så tänker jag önska er en fruktansvärt trevlig kväll. Och tack för att ni kom och kikade. Tack för att ni orkar stå ut med mig och mitt skit. Jag tycker det är underbart. Jag blir lika glad på andra gången när jag ser att det är så många som tittar på de här videorna. För att ibland undrar jag faktiskt lite själv vad jag håller på med. Men det gör ingenting. Utan jag är lycklig, glad och jag tycker att livet det rullar på som det ska. Så ja, vad ska man säga? Vi är inte färdiga med kärran än. Hon kommer hamna lite i skymundan ett tag för att shoppade lite häromdagen då. Det bidde en kärra till. Men det får ni se den dagen. Och den är liten och den är fan. Så mycket kan jag säga. Och blå. Men det gör ingenting. Det kommer bli skitbra. Som sagt. Ha nu en jättefin kväll. Ut och meka i garaget. Det är vinter och kallt. Då ska man meka. Då ska man stänga dörren. Och så ska man ha dieselvärmen igång. Och sen bara. Oh, jättevarmt och skönt. Meka dona grejer. Det är bra liksom för det här. På något vis. Så. Ha nu en jättefin kväll. Vi hörs och syns. Hej!